Vi ses Hurra, han kommer in sensationellt, han leder på 6 poäng. Och vi kommer att följa med honom här, han kanske kan få vinka in honom i depån här. Han är, ligger mycket bra till före fransmän och danskarna. Och vi, han kommer in, vi kanske kan få stå, höra lite, stopp, hallå, hallå. Kanske vi kan få höra lite grann hur det har gått idag. Ja, vi lär ju leda inför sensationellt det här. Det är fan stormet i jävla ärtgärna. Tänk om helvete. Jaha, vi återkommer senare med en liten rapport möjligtvis då. Har ni trimmat däcken? Dick åt helvete, vad fan det är. Stormet i jävla råttapa.